Okej, därför ta putten grabbar. Ett. Två. Okej, vad ska man göra? Okej. Ja, gjorde det. Alltså jag aktar inte förstå skorna, seriöst. Kolla här, Det den kommer här. jag också. Här är någon som har trampat lite för hårt alltså. Alltså, kom igen. Det är Lindahl som hoppar på den. Okej. Lindahl har det. Vi har en ny taktik här. Ingmar, ett på bilar. Den här. Men nu ska vi köra det här. Okej, alla på hittelskon. Klara. Vänta! Knappa. Klara. Färdiga. Det är mycket! 44 mina. Det är 44. Vi klarar sig till rör han ner. Han är inte färdig än. Det är mina skor alltså. Fortfarande. Ja, vi måste ta den med ju. Ja. 2 till. Okej. Oj. Shit, med klackar här. Man ska få klackar på det. Bra puss. Okej. Och demokratin har segrat än en gång. Okej, ska vi